Vad är historia? Välkommen till den här presentationen som är en introduktion för den som ska studera historia. Den fungerar förhoppningsvis oavsett vilken nivå man läser historia på även om den är avpassad för mina egna kurser i gymnasiehistoria. Den här presentationen är alltså en första introduktion till historia och tanken med den här är att jag ska försöka svara på två stycken frågor. Vad är historia? Och varför ska man läsa historia? Om vi börjar med den första och kanske mest grundläggande frågan. Vad är historia? Det är bra att känna till ifall man ska plugga historia. Då tycker jag att det Allra viktigaste att känna till om historia, det är att historia är ett urval. Frågar man människor om vad historia är så brukar det komma lite olika idéer sådär. Det är, ofta handlar det om olika krig och kungar och sånt. Eh, och ja, det är ju in, historiens innehåll. Eh, men när man funderar över historia och ska läsa det då är det här jätteviktigt att känna till att historia är ett urval. Och vad 17 menar jag med det då? Jo, här gäller det att skilja på ett par olika saker. Det finns massor av saker som har hänt förr. Och allting som har hänt förr kan vi kalla för det förflutna. Exempel på det är till exempel att borsta tänderna. Jag borstade tänderna i morse, borstade tänderna igår kväll och igår morse och så vidare så långt jag kan minnas. Jag gör det några gånger varje dag. Det hör till det förflutna, det är någonting som har hänt som jag har gjort. Men förmodligen, med allra största sannolikhet så kommer det här, mitt, alltså mitt tandborstande kommer inte att stå i några historieböcker. I syn i alla fall inte att jag borstar tänderna. Utan det hör till det förflutna. Historia är då snarare liksom stora och viktiga händelser. Jämförelsevis då mot att jag borstar tänderna så kan vi ta Neil Armstrong då den första människan som eh, gick på månen 1969 eh, Det där tror jag de allra flesta skulle säga hör till historia, det är liksom en viktig händelse eh, det här, Den här uppdelningen mellan det förflutna och historia innebär alltså att allt som har hänt inte nödvändigtvis räknas till historia utan det görs ett urval av vad som är stora och viktiga händelser och vad som inte är det. Och det här leder fram till en av de centrala frågorna i ja, historiestudier och historieforskning överhuvudtaget. Nämligen, vem är det som gör det här urvalet? Och på vilken grund? Det här är en fråga som är väldigt viktig. Och och vi kommer att återkomma till den framöver. Nu nöjer jag mig bara med att ställa den frågan. Den är viktig att fundera över när man läser historia. Och den hänger ihop lite med nästa huvudfråga då. Varför ska man läsa historia egentligen? Det kan ju finnas massa olika skäl för det. Du kan ju fundera över varför just du läser historia. Du kanske måste ha det för att få ett gymnasiebetyg eller för att få ihop studiemedel eller något sånt och det är fullt rimliga skäl att läsa historia. Jag som jobbar med att undervisa i historia, jag vill ju försöka ta fram några skäl till varför historia i sig är intressant och då har jag de här skälen. Historia är viktigt för att man ska förstå nutiden. Den är också viktig för att kunna reflektera över framtiden. Historia kan hjälpa oss att tänka kritiskt. Den kan hjälpa oss att förstå andra människor. Och så kan historiestudier också hjälpa oss att förstå hur historia används. Jag ska berätta lite mer om de här fem skälen framöver. Att förstå nutiden. Så den värld vi lever i den, den ser ut på ett visst sätt och eh, man kan ju då ställa sig frågan varför ser världen ut som den gör? Eh, om vi vill förstå just den frågan, varför ser världen ut som den gör? Då behöver vi fundera över hur har den här världen, vårt samhälle, uppkommit egentligen? Eh, hur har den kommit till? Och då behöver vi lära oss historia. I det här ingår ju att vår värld faktiskt är byggd av människor som levde förr. Människor som nu är döda, som alltså vi kanske inte kan fråga om, ja, hur tänkte de när de gjorde saker som kom att spela stor roll för vår värld. Det har vi ingen direkt tillgång till, men det de här människorna gjorde är det som har skapat vår nutid. Och det enda sättet att komma åt det, det är just genom att studera historia. Eh, gör man det här och för, liksom jobbar med historia för att förstå nutiden då tänker jag mig också att man kanske kan se andra möjligheter inför framtiden. Eh, de som levde förr kanske inte var tvungna att göra just det de gjorde vilket ledde fram till ja, den värld vi har idag, de hade kanske kunnat göra på annorlunda sätt och då hade vi fått en annan värld idag. Och börjar vi fundera över det, då innebär ju det att sånt som vi gör idag kommer att påverka hur världen ser ut i framtiden, för framtidens människor. Och då kommer vi in på det här med att reflektera över framtiden. Det här är en klassisk fråga. Kan man lära av historien? Eh, jättefascinerande tanke. Det finns många som tyckt till om det. En känd historiefilosof, Hegel, han, han sa det att det enda man kan lära av historien, det är att människor inte lär sig något av historien. Eh, vilket, ja, är värt att fundera över. Är det så, så, ja kan man ju fundera på om det finns någon poäng med att läsa historia överhuvudtaget. Eh, emot Hegel så vill jag ställa en annan filosof som heter George Santayana. Eh, och han sa det att de som inte minns sitt förflutna är dömda att återuppleva det. Eh, jag som historielärare tror att man faktiskt kan lära av historien. Eh, Annars skulle jag väl inte jobba som historielärare kanske? Eh, frågan är dock exakt vad det är man kan lära av historien. Vad kan vi dra för slutsatser och vilka erfarenheter är det som är faktiskt relevanta för oss i nutiden att bygga på? Och det är en ganska svår fråga men, men jag tror inte att den är omöjlig. Men okej, okay, säg att vi kan lära oss något av historien då. Då kan man ju ställa sig följdfrågan Vad är det vi kan lära av historien? <hör> och då, det här handlar kanske inte om att man ska kunna göra några exakta förutsägelser, några spådomar på individuell nivå av typen du kommer att möta en lång mörk främling eller något sånt. Utan snarare är det att reflektera över framtiden. Jag försöker vara lite försiktig där. Istället för att förutsäga så kanske vi kan reflektera över framtiden. Men det handlar kanske snarare om att man... om att vi försöker se någon slags möjlig och trolig framtida utveckling i på stor skala? Vad är det som är sannolikt att det kommer att hända i framtiden? Eller hur kommer vårt nu att utvecklas in i framtiden? Det här, här kan man jämföra historia med andra vetenskaper som jobbar med att försöka göra någon slags förutsägelser eller prognoser. Det finns till exempel inom ekonomi, att man försöker förutsäga ekonomiska trender. Bra. Väderleksrapporter stöter vi väl på, det är också ett slags försök att säga hur kommer vädret sannolikt att bli? Och på samma sätt kan man fundera över historia och se eh, tänkbara och troliga utvecklingslinjer i framtiden. Historia kan lära oss att tänka kritiskt och vara en bra träning i det? Eh, Alltså kritiskt tänkande, det här med att man inte utan vidare accepterar saker och ting som sägs och skrivs som sant, det är ju någonting som, som alla vetenskaper bygger på. Men jag skulle nog hävda att historia är lite extra bra på det här med kritiskt tänkande. Och anledningen till det är just ett av grundproblemen i historia. Historia handlar om att undersöka det förflutna, vad som har hänt förut. Det knepiga med det, det är att det förflutna, det går inte att undersöka direkt. Det är förlorat för oss, det är borta. Det som hände för 100 eller 200 år sedan, vi kan inte titta direkt på det. det har lämnat rester förstås. Det kan vara ruiner och texter och eh, monument och så vidare. Eh, som man kan undersöka för att försöka ta reda på hur var det att leva förr? Eller vad var det som hände förr? Men själva det förflutna som sådant, det är borta. Det här innebär att eh, historisk kunskap är liksom väldigt osäker. Eh, det är svårt att absolut en gång för alla och för evigt säga att så här var det. Utan, utan nya fynd som görs, nytt material uppmärksammas och forskare börjar anlägga nya perspektiv som man inte har tänkt på tidigare och det gör att Ja, historieskrivningen, det vi vet om det förflutna, det ändras efterhand. Förhoppningsvis så ändras det till det bättre så att vi vet mer och kan vara något säkrare på saker och ting. Men om liksom absolut hundraprocentig kunskap, det, det är ganska svårt att nå. Vi kan vara överens om en del saker, att det här hände rimligen. Men, men, men äh nya rön kan komma att förändra och modifiera den bild som vi har av det förflutna. Och det är det här som gör att historia blir så väldigt bra, tycker jag, för att träna, sig kritiskt tänkande. För man behöver verkligen fundera på vad är rimligt att tro på? Och här gäller det att hitta någon slags vettig balans då. Det finns två extrempunkter. Det ena är att man tror på allting som man stöter på vilket inte är så himla bra därför att det finns alltid folk som har olika intressen och syften med att presentera information på ett visst sätt. Så tror man på allting, då blir man ganska lätt lurad och kan få väldigt felaktiga uppfattningar om hur världen fungerar. Den andra extrempunkten är att man inte tror på någonting. Och det blir ju Också lite konstigt för om tror att inte på någonting då är det, ja, kan man aldrig fatta några beslut eller så egentligen. Eh, och här gäller det att försöka hitta en balans då och hitta vad är, vad är rimligt att tro på? Du som just börjar läsa historia du kanske eh, vet massa sen tidigare och då har du en hel del på fötterna eller så har du nästan inte alls sysslat med historia tidigare och då kan det vara svårare det här för för man behöver ju kunna lära sig en hel del saker och du som, du som pluggar behöver ju då på något sätt lite grann så där acceptera läraren eller läroboken som någon slags auktoritet Men du kanske inte ska göra det för alltid utan du kanske får tänka som så att Ja, under den här kursen så behöver jag lära mig en massa saker och jag behöver en massa grunder men efter ett tag när man har lärt sig de här grunderna då kan man börja fundera på hur mycket mycket av det här stämmer egentligen. Kanske kan man hitta andra perspektiv som inte kommit fram i undervisningen som gör att bilden förändras lite eller så. Historia kan hjälpa oss att förstå andra människor. En väldigt vanlig beskrivning av att studera, studera historia det är det här att man säger att det förflutna det är som ett främmande land. Att man åker till något Ja, land med andra kulturer, eh, andra sedvänjor och annat tänkande än det man är van vid. Och det kan kännas väldigt märkligt och konstigt och man förstår inte riktigt de här främmande människorna. Eh, hur de talar eh, och vad de gör. Man undrar liksom, vad, vad är det de håller på med egentligen? Eh, läser man historia, tror jag att man kan lära sig att förstå människors beteende. Det här som vid en första anblick verkar väldigt konstigt eller dumt det kanske inte alls är så dumt eller konstigt. Det är bara det att jag som, när jag ser det första gången, inte förstår varför folk beter sig på det sättet. Men lär jag mig om det historiska sammanhanget och så, då kanske jag bättre förstår varför människor gjorde som de gjorde. Och det här är ju någonting som jag naturligtvis kan tillämpa i mitt liv för Överallt finns det människor som beter sig annorlunda mot hur just jag beter mig. Och ja... Blir jag lite ödmjuk och inte direkt förkastar andra människors beteende som dumma och konstiga då kanske jag kan lära mig att förstå dem bättre. Det här kan man ju också eh, vända emot sig själv och sitt eget samhälle. Vad, vad är det vi gör för konstigheter som, som folk i framtiden kommer att titta på och säga vilka dumskallar, varför gjorde de sådär? Eh, ett bra exempel på det, tycker jag är den här reklamen. Eh, bananföretaget Chiquita presenterar att eh, bakom varje framgångsrik banan står ytterligare sju. Eh, endast var åttonde banan är god nog att bli en Chiquita. Eh, och det är ju Tanken med den här reklamen är väl då att visa vilken fantastiskt bra kvalitet och vilket eh, noggrant urval vi gör. Men den här säger ju också någonting annat, nämligen att för varje banan som, som finns i våra livsmedelsbutiker så har de alltså har de slängt sju stycken. Det är ett fruktansvärt resurslöseri Och det kan man ju fundera på, hur kommer framtidens människor att titta på det? Det femte skälet är att förstå hur historia används. Så Historia förekommer nästan hela tiden i samhället runt omkring oss. Det är nämligen laddat det här med historia. Det kan vara känslomässigt laddat beroende på vad man har för erfarenheter, vad man har för nationalitet och så vidare. Det är också politiskt och ideologiskt laddat och den som kan historia kan använda den för att få fram poänger, ge information och naturligtvis försöka övertala människor till olika saker. Eh, historiebruk kan ju vara relativt harmlöst som turistsouvenirer. Här har vi vikingahjälmar som man kan köpa i eh, alla skandinaviska länder, så vitt jag vet. Och det kan man ju se som ja, relativt ofarligt historiebruk av det här liksom med vikingarna. Eh, sen kan man ju ha mer problematiskt historiebruk som det här. En krigspropagandafisch från andra världskriget när då tyska SS försökte rekrytera nors norska män till att gå med och kriga i andra världskriget. Och de använder också då bilden av vikingen och liksom, sätter likhetstecken mellan de tyska SS-soldaterna och de nordiska vikingarna för att försöka locka folk att gå med. Så det här är olika sätt att använda historia för att ja, övertala människor att göra någonting. Och så. Den som kan historia kan då också förstås granska hur andra använder historien. Och det är en ganska viktig sak att kunna. Då kan man kanske genomskåda sådana här saker och säga att det där med att sätta likhetstecken mellan vikingar och tyska SS-soldater det kanske inte låter sig göras hur som helst. Ja, det där är mina skäl för att läsa historia. Du kanske har andra? Jag hoppas i alla fall att det här är några skäl som kan motivera varför just historia faktiskt är viktigt att lära sig. Jag ska strax avsluta den här presentationen men ska vi säga någonting om hur man läser historia lite kort. Och det är ju så att inom historieforskning och historieundervisning så har man utvecklat olika tankeredskap och begrepp som man jobbar med just runt historia. Jag kommer inte gå in närmare på dem här men jag tänker bara säga någonting om dem här. Man kan se det som något slags frågor att fundera över när man jobbar med historia. Den mest grundläggande är väl den här. Hur kan vi veta vad som har hänt i det förflutna? Vi har redan varit inne på det lite grann, men det där handlar just om ja, hur gör egentligen. Hur gör man för att ta reda på vad källor om det förflutna egentligen säger? Hur använder man det för att försöka återskapa någon slags rimlig bild av det förflutna? Vad är viktigt i historia? Ja, där har vi det där med att historia är ett urval av händelser. Eh, hur görs det urvalet egentligen? Vad förändrades och vad förändrades inte? Historia handlar mycket om förändring och en viktig fråga att fundera på är då vad, är, vad var det egentligen som förändrades i historien? Och vad var det som inte förändrades utan var ungefär likadant? Det räcker naturligtvis inte med att konstatera att något förändrades utan man behöver också fundera över varför hände vissa saker. Vi kommer in på det där med människor igen. Forna tiders människor, när vi betraktar dem så verkar det väldigt mycket vid en första anblick att de kanske beter sig konstigt eller dumt. Och då gäller det att fundera på varför betedde de sig på det här sättet och kanske upptäcka att de inte var så konstiga eller dumma när allting kommer omkring. Historia handlar också om värderingar. Vad var bra med det som hände och vad var dåligt med det som hände? Slutligen så talar kursplanerna i historia om det här begreppet historiemedvetande. Alla de här sakerna kommer jag gå in närmare på i andra presentationer men just nu så tänker jag att det här får räcka. Tack för din tid!